Okay, so we nice. Is there anything? Okay, Frogor front for Agongan. Zawaye. Yang mau saya sayang perat kau mai hog. Okay, Winkler, o Winkel Suma. Frogor, kopi fter nanti lek sampel. Inan yang baru yar mai om krets o Oria. Ingen? Nai, ente dan nagongan. Abdul Amir. Bay Frogor parabis ka? Ha? Soal. Deo, sa soal. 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 Soal? Ah, ya gar hurt de mga gonger. Soal? Okay. Shuhu? Soal? Okay. Soal. Vekka, hva det for paraviska? Ha? Esbo. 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 Oh, det samme også. Hafte. Aha, heftig. Hafte. Okay. Hafte. Esbo. Esbo. Okay. Esbo. Vad två nu då igen? Ja. Etnin. Okej. Okay. Etni etnin wa arbaun. Arbaun. Ja. Vecka 42. Bra. Jag lär mig. Okej, okay, inga frågor. Nej, då börjar vi. Omkrets och area. Det vet ni redan. Mustatil och murabba. Wa murabba. Nay, muhit, muhit, muhit. Muhit wa murabba. Masa? Inte murabba? Masa? Kwadrat. Nay, kwadrat e murabba. Area R. Masa. Okay. De sama. Masa. Okay. Muhit okso, ha? Devet yoga, de sama po. Persiska. Den är sannolika ju, arabiska termer, den är sannolika på persiska och nej, matematiska termer. Shugota, ja. Ja, precis. Jag vet det. Men jag menar, termerna på matematik är nästan samma som på persiska och arabiska. Det är nästan samma. Siffrorna kanske inte lika, men termer. Okay, so muhit och masaah. Vi ska gå igenom idag. Men innan vi ska gå igenom, vi ska titta först på några som varför kan jag inte ha den? Så, vad heter den här figuren? Den heter parallelogram. Okej. Okay. Okay, vilken sida menar du? Ja. Parallelogram heter den. Den här figuren. Parallelogram betyder att den här och den här sidan är parallell. Okej. Okay. De är båda är parallella. Och även den här och den här sidan är parallella. De är inte bara parallella, de är också lika långa. Okay. Så det betyder, för att räkna om det här är A, B, C, D. För att räkna om kretsen på den här, så A,
plus B plus C plus D. Okay. Eller, det bra, jättebra. Ja. Okay. Så den här är lika långa ändå, så kan vi skriva den här som B också. De är här lika långa ändå, så kan vi skriva den här som är A. Så har vi 2A plus 2B. Okay. Eller 2 och sen multiplicerar vi A plus B. Okay. Vi kan addera dem A plus B och sen multiplicerar vi med 2. Det är olika sätt att räkna det. Okay. Men om de är inte parallelogram, till exempel ser ut så här. Okay. Det vet ni att de är inte lika långa, så ni måste räkna allihopa runt omkring om det är omkrets. Okay. Muhit är ju runt omkring. Frågor hittills. Och arean på den här är, om jag skriver O, det är omkrets. Om jag skriver A, det är area. Okay. Masa'a. Jag måste säga det många gånger så att jag kommer ihåg det. Varför har jag glömt det? Jag vet det ju. Det måste vi ha en höjd, heter den. Okay. Höjden där. Så för att räkna area, vi måste ha A multiplicerat med B. B multiplicerad med H menade jag. Okay. Basen multiplicerad med höjden. Höjden är hela tiden 90 grader mot basen. Och det är den högsta punkten där. Mot högsta punkten. Så det är det. Så det spelar ingen roll om ni lägger höjden här. Det är samma så länge det är 90 grader. Det är också okej att lägga höjden där. Så länge det är 90 grader mot den. Men ni kan inte göra så här. Den där är inte höjden. Okay? Och den här är inte höjden. Okay? Höjden är hela tiden rak. 90 grader. Mm? Det går bra. Jättebra. Det går bra så länge det är 90 grader. Därför att den här är 90 grader. Den här är också basen. Okay? Så basen är inte bara den som är nere. Det kan vara också att jag vrider sen. Okay? Och då har vi parallelogram. Då tar vi vad heter den här nu då? Vad heter den på arabiska? Ja, den nu kommer det. Mustatil. Okay. Muhit och masa'a. Mustatil, rektangel. Och det här är A, fortfarande. Och det här är B. Eller A just nu, därför det är redan rak. Så kan vi säga att den här är höjden. Okay. Så omkretsen är lika med detsamma. 2A plus 2B eller 2A plus B. Ni kan använda exakt samma som parallelogram. Därför att rektangel är en speciell parallelogram. Det är också den här är parallell med den och den här är parallell med den. Det är också parallelogram. Okay? Det är skillnaden bara att det är rak. Okay? Det är inte sned så här. Okay. Och då har vi arean på den här är exakt samma basen gånger höjden. A eller A gånger B. Vilket du kan använda A där också. A multiplicerar med B. Det gör ingenting. Men ni måste tänka att det är A där. Så att jag vill bara använda höjden där. Okej. Okay. المساحة. المساحة هي الأرضية.
Nej. Vad betyder det? Nej, längden. Det spelar ingen roll. Jo, längden. Om vi räknar den här, om present, så den plus den plus den plus den. Jamma. Ja. Terus kemana ada? Usaha omikresen, dikira al summa. Summa al ala. Ya, a plus a. Area 4 off. D plus B. We can that. Then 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 that. That whole. Oh, okay. Aria. Aria. Masa. No, was I say? Yes, stort A. Therefore, we have to go on. Stort A. Oh. Okay. Masa. Okay. Korrekt. Okej. Den här, vad heter den här? Kvadrat. Bra. Murabba. Nu kommer den murabba. Kvadrat. Vad heter den på persiska? Murabba också. Det här också mustatil. Okej. Yes. Förmår du? Okej. Det är bra. Och man säger S. Det är speciellt därför att det är S, sidan. Man brukar bara skriva en sida. Varför det? Man brukar bara skriva en sida. De har samma längd. Okay. Ja, alla sidor är lika långa. Så omkretsen måste vara 4 multiplicerad med S. Och orian måste vara... Nah, Orion. S gånger S eller S upphöjt till 2. Det är den som är. Ja, S gånger S. Därför den heter ju murabba. Den här heter också murabba, eller hur? S murabba, eller hur? Det kvadrat betyder den. Så alla aria, alla arior, okay, är kvadrater. Okay. Alla när ni skriver sen kvadrat, centimeter, kvadratmeter, kvadratdecimeter, fattar ni? Men omkretsen är hela tiden bara längden, meter, decimeter, centimeter. Okay, en till som vi skulle titta här är triangel som är lite svårare för alla. Jag ska ta den lite enkel. Okay. Den här är lite enklare. Det här är basen. Okay. Och det här såg vi att det är höjden. Och det är 90 grader. Vi måste skriva den där. Okay. Så om det här är A. Och det här är C. Omkretsen på den är A plus B plus C. Och arean är? Dividera, taxim. Basen gånger höjden dividerat med 2. Okay, varför dividera med 2? Ja, det blir 2 trianglar. Om jag skulle ha... Nej, 2. Bara 2 trianglar. Inte 3.
Nej, det var fortfarande två. Nej, det var bara två. Eller? Nej, det var bara två. Det arean på den här, ytan på den här är exakt samma som den och den. Så det bara två trianglar. Ser du det? Därför att om du tittar på den här nu, den och den är lika stora. Nej, jag har bara ritat en rektangel så att ni ser att det är två. Det är därför att man måste dela med två. Okay? Alla dessa kommer ni få vad heter den? Formelblad. Så ni behöver inte kunna den utan till. Men det viktigaste är att ni vet hur man gör. Hur man använder formelbladet. Okay? Varför är det svåraste sen är att om det här ser ut så här. Okay. Många elever har problem med det. Var är basen? Var är höjden? Den är längst ut. Den är bas. Mm-hmm. Så att det är rakt. Och höjden. Den här är bas menar du? Ja. Okej. Okay. Och höjden då? I mitten alltså. Mellan de två. Så? Ja, rakt. Och det ska vara 90 grader. Okej. Okay. Menar ni så? Ja. Mm. Jag vet inte. Jag skulle inte göra så i alla fall. Jag. Det är jättesvårt. Ja, ja, ja. Det kan vara en sökdel. Den nere. Det kan vara basen. Mm-hmm. Okej, okay. Den här är basen istället. Ja. Var är höjden då? Mm. Höjden är hela tiden är 90% från. Och rak ska det vara. Där är det höjden. Okej. Okay. Den här är väldigt svårt, därför ni är inte säkra att det här är 90 grader. Ni är inte säkert. Så jag skulle inte göra på det här sättet. Okej? Okay. Ni... Det måste vara 90. Mm, går det? Men det här är inte 90. Nej, det måste vara från högsta, från basen. Om du har bestämt att det här är basen. Okej. Okay. Mm. Om du har bestämt att det här är basen, du måste leta efter den högsta punkten. Mm. Det här är högsta punkten. Okej. Okay. Den där som har många svårt med den här. De har svårt med den här. Hur man letar efter. Aha. Hur man letar efter höjden. Det är många som har svårt. Vadå? Det kan vara. Det kan vara. Jag hoppas att allting kommer så. Det kan vara. Därför att om ni tittar på eran prognos, eran bokmössa, det kommer. Det kommer, jag ser nu att det finns. Mm. Mm. Frågor. Frågor hittills. Jag förstår inte. Den här? Det förstår jag inte. Okej, då tittar jag. Alla säger för oss att det är. Alla säger för att du bas, du ens för bas. Hallå? بعدين طلع المثلث بشكل اعلى من الطويل بعد ترسم خط ترفع تصير ارتفاع بتقيسه تصير ارتفاع تضربه مع الباص كيف بدي اعرف النسبه هي اعلى لان هي اعلى زاويه طلع هلا هون زاويه عينه والباص
Hmm, precis. Det här är basen. Ja, och sen här är höjden. Kan du ge dig ett antal, till exempel höjden är 5 och basen är 90? Aha, exempel. Aha. Men senare, jag ska inte ha den nu. Men en sak som ni ska tänka när ni har triangel, se till att ni kan göra en... ni kan göra hela tiden en rektangel. Så ser ni att den här är höjden. Om det här är rektangel, den där blåa, så ser ni att höjden är den här. Alltså exakt samma som vi har gjort innan. Okay? Men basen är från här till där. Inte hela. Är ni med? Därför vi pratar om bara om triangel. Okay? Vad är rektangel, är triangel på arabiska? Nej, arabiska. Triangel. Musalas. Oh, musalas. Mm. Det är någonting att göra med samma nio, ja? Tre. Eller hur? Musalas. Mm. Okej, okay, så basen gånger höjden. Så till exempel den här är 15 och det här är 2. Eller 4 ser vi. Och vi kallar den för centimeter. Så har vi area är lika med 4 multiplicerar med 15 dividerar med 2. Så har vi 30 kvadratcentimeter. Okej? Okay. Abdulamir? Femme? Jag måste säga sådär som jag har lärt mig. Precis. Mm. 60 dividerar med 2 egentligen. Mm. Okej. Okay. Nu ska vi ha cirkel. Vad är cirkel på persiska? Va? Daire. Daira. Daira. Apa Arabiska riktigt Arabiska? Daira politik Arabiska. Okay, also. Okay, daira. Daira. Det är den som jag har inte lärt mig, daira. Jag har inte lärt mig. Nej, vad bra. Okay. Cirkel. Okay. Den som är viktigt med cirkel, det viktigt med cirkel är att vi har mitten där. Den kallas mittpunkten. Så det finns mittpunkten. Okay. Om jag skulle ta en linje genom mittpunkten, den kallas diameter. Okay. Så en linje från sidan genom punkten, mittpunkten och till andra sidan, den kallas diameter. Okay. Men om jag har från den här sidan bara till den punkten, jag skriver D där och det här är radien. Okay. Radien kutur. Va? Radien kutur. Kutur. Va? Det är för mycket idag. För mycket. Det räcker med den där. Vad säger ni om cirkel igen? Daira. Det räcker med daira för idag. Ett ord varje dag. Daira.
Okay. Så radien och diameter, de har jättebra förhållande. Så diameter är två stycken radier. Är du med? Alltså, den här hela är två gånger så lång som den där. Okej? Okay. Mm. Okay, jag säger en gång till. Den här hela är två gånger så lång som den här. Okej? Okay. Eller... eller radien är en halv diameter. Det är deras förhållande. En diameter, hela diameter är två stycken. Okay? Men en radien är en halv diameter. Okay? Vad bra. Så omkretsen är lika med. Antingen 2 d multiplicerar med p. Ja, precis. Det går bra också med 2r multiplicerar med p. De är likadana. Det är omkrets. Okej. Okay. Och arean, masaa, daerah, är radien, multiplicerad med radien, multiplicerad med pi. Ja. Pi. Pi, inte b, pi. P. Inte B. P. P. Ja. Men. Jag vet att det är svårt därför att det inte... ni har P i eran, eller hur? Men på arabiska ni har inte P. Så det är många som säger B på den här. Mm. 3,14 ungefär. 15. Men om ni har miniräknare som kan räkna P... så ni måste använda den. Men den som miniräknare som ni kommer att använda har inte det. Så kom ihåg att det är 3,1415. Okej? Okay? Mm? Ska vi titta nu då? Exempel. Jag ska inte ta bort den. Så vi har... så, vad bra. Det ser ut, eller hur? Det är jättebra cirkel. Nej, det är datorn som gör det själv. Okej? Okej? Så den här cirkeln här, säger jag, diameter är lika med 10 centimeter. Nu ska vi räkna omkretsen och arean. Nej, det är square tvärtom va? Omkretsen och arean. Okej? Okay. Jag ska koncentrera i cirkeln därför det är lite svårare. Nej.
Yes. Okay, so are we Tio multiplisaramad T? So are we Tio multiplisaramad 3 comma Newton? So are we 38 comma 4 centimeter? Okay? This is very interesting. Okay? Inga problem? Eller? Du förstår inte. Okay. Det är upp till er som blir den. Är du klar med det där? Ja. Oh, du berättar redan om R igen. Vi har inte ens gjort det. Jag fattar. Fattar arabiska nu? Nej, skoja. Jag fattar ingen. Okej. Så på Arja nu, enligt honom, vi ska använda den här istället. Så R är 5 centimeter. Eller hur? Därför det är en halv. Okej. Så vi har 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med pi. Så har vi 25 multiplicerat med 3, Newton, så fick du 78,5 kvadratcentimeter. Okay. Ja, precis. Den här är bara våra centimeter, därför den centimeter, hur lång är det här? Okay. Här är det kvadratcentimeter, betyder hur stor ytan är det? Okay. Det är fortfarande kapitel 3. Vi har inte kommit i väg än. När ska ni ha prov? Nästa vecka? Nästa fredag, ja, precis. Okej, okay, frågor? Det finns också som heter sammansatta figurer, till exempel. Sammansatta figurer, till exempel jag har nej, det blev liksom kvadrat istället. Jag vill inte att det ska vara okej. Så, alltså vi tänker att de är lika långt stora där. Ja, ett hus till exempel ska göra det bättre. Ja, ni fattar. Okay. Så till exempel det här huset är 3 meter. Och det här är 7 meter. Och här är ju 2 meter. Och hur stor är arean? Yes. Mm, prova. Arean inte där på tala. Shuwa shu addesh masahat hada shakl. Hada shakl juwa. Ay kullu masahat addesh. Wait, what's the
بعدين هي الباص نفسها تبعت المثلث 3 × 2 = 6 25 × 3 تجمع 3 × 21 24 بس كوادرات متر ناي جيوغرافيرا ايش جيوغرافيرا؟ Precis. Oke. Katar ni, varför det blev 24? Oke, vi tittar. Den här är 3 × 7 plus den här är 2 multiplicerat med 3 genom 2. Hänger med? Oke, så har vi 21 plus 3 är lika med 24 kvadrat. مقسمناها على 2 انه في مربع 3 مثلث مثلث مربع مقسوم يعني هاو 2 اي بس المثلث قسمناها على 2 مستطيل افنا مش ناقصه ايه ليش المثلث قسمناها على 2 لانه 2 اي هو لاني هيك اذا بدك تحسب المساحه تضرب ارتفاع بالوسط تصنع 2 دائما بالمستطيل بالمثلث Okay. Football planen. Eller? Okay. Den här är den här. Hur lång är footballplanen? Det måste vara den här 50, va? Eller? Det måste vara här 30, säger vi. Okej? Okay. Mm. Arja. Till hela fotbollplanen. Ja, det är i mitten, ja, men det finns också andra. Mm. Ja, det ska använda också. Men hur långt den är, så höjden? 30. Ja, men den är påsen. 50. Jag menar härifrån. Ja, men det är ju det. Det är halva. Halva. Det var inte så bra utskriven, men det så är det. Den här är halva den här. Mm, det är ju 15. Det är också 15 där, som är likadan. Okej? Okay. Mm, vad fick du? Okay. Plus 1500 den där. Vadå? 1500 inte 150. Vi kanske kan göra den här lite bättre. Det är inte så lätt.
Det var mycket bättre. 250. Vad fick du? 250 kvadrat. Okej, vi får se. Jag ska säga att det var jag har gjort. Efter att jag har räknat, alltså multiplicerat. Det var inte så bra. Se, jag fick 1800. Och sen halvcirkel, jag skrev det basen 30 och höjden 15. Sen räknade jag, fick jag 225. Alltså efter jag har delat med 2 fick jag 225. Vad fick du? 2250. Ja, ni har olika. Okej, vi får se. Vad fick du? Alltså vi kan göra det lättare, vi kan göra en cirkel. Jättebra. Och det, den här rågerpunkten är 30. Precis. Och arjan då. Ja, jättebra. Nu tänker ni. Jättebra. Det är bra idé. Därför att den här är halvcirkel och den här är halvcirkel. Det måste vara en hel cirkel. Så arean måste vara... Arean måste vara 50 multiplicera med 30 plus 15 multiplicera med 15 multiplicera med radian gånger radian. Vi tittar inte på mohit. Area. Massa. Okej. Så har vi 1500 plus 225 gånger pi. Så har vi 1500 plus hur mycket ungefär den här? 206,5. Så får vi 2000 kvadratmeter. Nu ska ni räkna, det nästa ni ska räkna. Ni ska springa runt planen 2 gånger hur många meter sprang han? Nej, den här är area. Den här 2206,5 är area. Det handlar bara om den här. Den. Den här. Den 2200 handlar om den här. Okej. Men jag ska springa här. Jag ska springa runt, betyder där och tillbaka. 2 gånger. Ja, ni ska räkna omkretsen först. Och hur man räknar omkretsen? Omkrets är lika med 2R gånger, eller 2D, det spelar ingen roll. ID menade jag. D. P. Plus basen. 2 basen.
those two Aiden. Ngerti ma? Okay. So, gue ngerti. Dia meter. Di shugada ya precis ma multiplicare so harvi ah sarvi 30 multiplicare met ti 100 multiplicare met 50 plus 2 multiplicare med 30. Bra. Så det här är ungefär 90 eller räkna då. Och det här är ungefär 90 säger jag. Gånger 3 har jag använt bara nu. Plus 100 plus 60. Så har jag 250 meter. Okay. Men jag ska springa två gånger. Så det måste vara 500 meter. Okay. Så om jag ska springa runt omkring den där. Runt planen så springer jag 500. Okay. Jag hoppas att jag har. Ja, jag har gjort det. Vi tänker att det här är 30 centimeter. Så tänker jag, vad är arean? Vad är omkretsen? Det är bara den som du behöver för att räkna den. Arean och omkretsen. Omkrets. 94,2. Nej. 120. 2,2 är omkretsen. Nej, har du det, nej, du har inte ens dividerat, va? Nej. Du måste dividera först. Ja, det är halvcirkel, ja. Det är halv, vi ska dividera. Ja. Om en hel så behöver man inte.
Okay. Iska kita po dan gilan, no? So, orient po dan are sabi, radian, gonger radian, gonger pi, dividera med 2. Varför dividera vi med 2? De bore en halv. Okay? So, vi dividera den. So, har vi radian 15, gonger 15, gonger pi, dividera med 2. Så har vi 225 gånger pi dividera med 2. Så det är ungefär. Ja, 112,5 gånger 3. Gånger 3 och det är ungefär. 336,5 kvadrat centimeter, okay? Omkretsen då? 94,5. 15 multiplicerar med pi plus 30. Varifrån kommer den 30? Precis. Så fattar du? Den här. Ah, dividera med 2 också, förlåt. Den här från den. Den där. Är bara den här. Är ni med? Okej. Men vi måste ha också den här. Så det är därför vi adderar med 30. Okej. Så har vi 7,5. Nej, varför? Det ska vara 15. Nej. Förlåt. Nej. Det var inte meningen. Det ska vara 30 där. Multiplicera med pi. Dividera med 2, så har vi 15 plus 30. Så det måste vara 75 plus 30, 105, 106 kanske? 15, multiplicera med pi också. Med pi, ja. Därför att omkretsen är d multiplicera med pi. Men det bara den här är omkretsen, så vi måste dividera med 2. Är du med? Men vi måste ha den också. Precis. Yes. Eller plus D om man säger så. Plus D här. Jag kan kanske skriva här. Nej. D. Så. Så har vi 75 plus 30. 105, ungefär 105 centimeter. Kom ihåg det. Det finns i eran det där projektubben. Det är en rupt åka centrum.
Suara Hene. Men kang ka dohar and then bora gonger 3. The spelling and root. What do you? The spelling and root. Multiplicar or dividera or san dividera multiplicar. Okay. Vi får se. Vi ska kolla också själv. Det är bra att ni kollar. 225 dividera med 2. Multiplicera med 3,14. 353. Yes, det är jättebra. 353 är det. Då tar vi bort. Okej. Okay. Yes. Ja, det spelar ingen roll. Ungefär 253. Okej, okay. Mer? Ja, vi har mer att jag ska göra. När slutar vi? Klockan 11. Ja, vad bra. Så, vi säger att den här till den eller Så, så har vi kvadratens
area R section kuadrat meter. Frågan är hur lång är cirkelns radie? Och sen hur stor är cirkelns area? Vi ska prata om den här cirkelns area. Den här bara. Den gula. Okej. Okay. Ja. Jag ser min bror som gör så här hela tiden när han tänker. Okej. Okay. Hur skulle ni tänka hur man gör den där? Först ni måste tänka hur lång är sidan, den här sidan. Hur lång är? Nej, det kan inte vara. Nej. Men den här är ju en kvadrat. De är lika långa, eller hur? Ja, det måste vara 4 där. Därför 4 gånger 4 är 16. Så hur lång är radie? Nej, kom igen. 2, jättebra. Eller hur? Därför den här hela är exakt samma som diameter. Är ni med? Okej, så det måste vara 2. Okej. Radie. Och det ska vi ha arean nu är radien gånger pi. Så har vi 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3,14. Så har vi 4 multiplicerar med 3,14. Då är det ungefär 12 kvadratmeter. Den cirkeln har 12. Den är mindre, ser du? Den måste vara mindre än 16. Så vi bara skriver så. Ja, ungefär 12, yes. Ja, vi räknar. Här är jag. Jag behöver inte skriva. Alltså, det är eftersom antalet kommer 20 efter. Ja, det räcker med. Ni kan använda 3. Om ni har ingen miniräknare så ni kan använda 3. Men om ni har miniräknare som jag kommer att ge naturligtvis så ni kan använda 3,14. Okay. När jag ska skriva svaret ska jag skriva 12,56 eller det räcker med 12? Det spelar ingen roll. Om vi skriver ungefär 12, vi har inte skrivit 12, bla bla bla. Nej. 5 är. Så. Okej. Okay. Ja, det är en runda. Hoppas jag. 1,8. 3,0. Det är komplicerat. Ja, ja. 3,8 och den här är 1,8. Min fråga är hur stor den här delen? Bara den där delen. Bara den? Ja. Men inte radien är 3,0. Ja. Den stora cirkeln har 3,0. Den lilla cirkeln har 1,8. Kanske jag kan göra till grön istället. Den här som jag vill att ni ska räkna. Den där gröna.
Rekomandor. Hmm. Da. Stur. Hmm. Hormat Rekner, dong. Allah. What's up, dude? So we tar is tur. We har liten. Eller? Okay. Arian po stur ar 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 10. Det är ungefär 27. Ah. Nej, jag ska ha den gröna. 1,8. Dividera med 1,8. Nej, nej. Gånger 1,8. Gånger 3. Ungefär. Jag vet inte. Räkna det. Men inte 28. Okej. 28? 28 säger de. Tio kommer 17. Ungefär 10. Okej. Så för att göra den här gröna, arian till den här gröna, gröna, måste vara arian till stor minus arian till liten. Okej, nagus. 28 minus 10, det ska vara 18 kvadrat. Centimeter, om det är med centimeter. Ja. Det var för enkelt, va? Mm? Inte lätt, men man behöver lite tid för att förstå det. Ja, jajamensan. Nej, det finns i er en bok. Så vi ska... Ja, ni ska jobba med boken. Istället. Jag tar bara de exempel som är som några som jag ser i er bok. Så ni kommer att fatta när ni ska jobba. Du ska lägga på från bok eller från din hjärta.